Pizza. Hamburgare. Vad gott. Men vad har egentligen den här maten för konsekvenser? Det ska vi ta reda på idag. I 24 timmar ska jag försöka leva så nyttigt som möjligt, medan min äckliga, äckliga bror Viktor ska försöka leva så onyttigt det bara går. Och efter 24 timmar ska vi träffa en hälsoexpert som ska berätta vilka konsekvenser våra handlingar haft. Nu kör vi igång! Hur många år av levnadstid kommer Viktor egentligen förlora på denna dag? Men framförallt, hur många år kommer jag att tjäna? Det kommer ni få reda på i slutet av videon. Låt oss starta denna fantastiska dag. Klockan är nu 05:30 och jag har precis vaknat. I vanliga fall så skulle jag ätit frukost nu, men eftersom jag och Viktor ska äta frukost tillsammans så måste jag vänta tills att han vaknar. Och jag har precis vaknat. Det här är den bästa dagen i mitt liv. Då har både jag och min kära bror Viktor vaknat och ska nu mötas upp för att tillsammans njuta av en härlig frukost hemma hos Jennifer, som hon förberett bara till oss. Så, Viktor, hur mår du hittills? Jag mår jättebra. Nästan 11 timmar har jag sovit. Själv, jag gick upp jättetidigt, Viktor. Du måste vara jättehungrig. Jag är skithungrig. Jag är i alla fall skittaggad på att äntligen få äta min nyttiga, nyttiga frukost. Och jag är taggad för att äta min onyttiga, onyttiga frukost. Jag undrar vad det kan vara för någonting. Viktors frukost består av pannkakor med sirap och toast. För att inte glömma en liter Coca-Cola. Min nyttiga, nyttiga frukost består av gröt med mandlar och banan. Ooh! Oh my god, ditt ser mycket godare ut. Jag har pannkaka, jag har toast. Jag gillar inte toast så mycket. Och det är väl det bästa av allt, det man verkligen har till frukost. Lite en cola. Är du sugen på det? Nej, verkligen. Vad är det här, vad är det för piller jag har fått? Det är multivitamin. Omega 3 och multivitamin. Ja, det kommer ju bli väldigt, väldigt torrt för mig det här. Inte det gott det? Men det är jättetorr. Den var också god. Ett hårstrå i min. Efter en mättande och fiberrik frukost är det självklart dags för oss att promenera vidare till jobbet. Då är det dags för mig att göra lite jobb nu på min nyttiga dag. Vad gör du? Vad? Jag ska jobba. Men det här är ju mina. Men du använder den inte. Jag tänker jag kan använda den nu. Du får låna, det går bra. Du använder den ju inte ens. Nej, varför tar du med den här varje dag? Nu ska jag testa på och jobba på det nyttigaste sättet som finns. Nu känner jag bara hur direkt mitt liv blir mycket bättre. Kolla alla andra, olyckliga, dålig hållning. Jaha. Åh, fy fan. Nu kör vi! Dags för arbete! Vad? Så här. Och nu... Det är dags för... Jag ska jobba onyttigt ju. Och för att kunna göra det har jag läst på hur man jobbar nyttigast. 1. Man får inte ha den här racken på sig, för då kommer den här distrahera en. Så den här ska jag absolut ha här. En annan sak när man ska jobba är att man ska sitta rakt i ryggen och vara fokuserad. Så jag tänker, jag sitter kanske så här. Och 3. När man jobbar så ska man vara fokuserad på en uppgift under en lång period. Så jag ska ställa in ett alarm på min mobil som gör att jag måste byta arbetsuppgift var tredje minut. Så jag ställer in... Fokus, study music, 2 timmar och 46 minuter. Vad tittar du på? Det står att det är så här man ska använda den. Känner ni er sämre än mig nu eller? Känner ni att ni är lite sämre än mig? Yesterday you said tomorrow, just do it. Jag tog inte in någonting där. Jag har inte fått någonting gjort. Jag har skrivit 2-3 meningar och jag har lyckats öppna upp en bild i Photoshop. Jag nästan druckit upp hela Red Bullen. Men nu har vi jobbat hårt här tycker jag. Så jag tycker att det är dags för lunch nu. Emil! Ja! Vi äter lunch! Då var det äntligen dags för lunch. Till Viktor serveras en äcklig, äcklig kebabpizza. Och jag själv får njuta av en fräsch, näringsrik sallad. Det är vad jag kallar mums, Filippappa. Vad?
äter den någon annanstans? Men Emil, jag måste ju få äta här ju. Wow, bra. Min kropp mår ju bra, men jag är ju fortfarande ledsen. Jag ser ju det där och så känner jag, jag vill ha det, jag vill ha det som han har. Alla där ute, det finns pizza! Nej, Viktor, nu måste du säga till dem att det inte blir någon pizza. Nej, men jag vill... Jag trodde jag skulle få er pizza, men tydligen så får jag inte göra det. Man blir ju glad över att vara hälsosam. Alltså, kan vi typ gå nu? Det är jättebra. Nu räcker det. Nu blir det dags för nästa moment, Viktor. Vad ska jag göra för någonting? Du ska röka, Viktor. Nej. Jo, du måste röka. Åh, fy fan, äcklig. Dags för meditation. Begin by getting into a comfortable seated position. Lovingly close your eyes and tune in to your breath. Är du säker på att det här är teatersing? Ja! Det luktar ju vanligt. Det luktar och smakar verkligen riktiga sing. Det här är nog riktiga sing. Ja. Vad fan, du lurat mig! Ja, men det var inte meningen! Vad fan? Ja, men jag visste ju... Using your mouth if you wish. Jag röker inte. Det här skulle vara ett skämt. Tanken var att det skulle vara ett skämt. Jag vet, Viktor. Att det skulle vara, Viktor röker, men det var örtsig. Det var inte på riktigt. Jag vet väl inte. Jag rök inte. Jag känner mig jätteäcklig. Åh, oh, nej. Okej, okay, vi kan... Det är dags för lunch, Emil! Va? Det är dags för lunch! Frukt, men jag är inte klar. 3 minuter kvar på min guided meditation. Var det skönt? Det var skönt. Gissa vad jag har gjort, Emil. Du har rökt, eller? Ja. Var det skönt? Det var en riktig cigarett. Men vem har sagt att det var teatersig då? Han jag köpte det av. Han som jag mötte upp på parkeringsplatsen. Du köpte ett cigpaket av en man på en parkeringsplats. Efter en härlig stund av tystnad och lugn är såklart ett mellanmål på sin plats. Mm, vad gott det ska bli med lite äpple. Men känner du på något sätt att den här dåliga maten har påverkat dig på något sätt? Jag känner mig lite seg nu. Och jag känner mig lite illamående. Och framförallt så känner jag mig äcklig i halsen för att jag har rökt, Emil! Oh la la! Det är fortfarande väldigt gott. Vad var godast? Okej, men vad är det vi ska göra efter det här? Du ska träna. Träna? Ja, och Viktor. Ja. Du ska få chilla i en soffa. Jag vill också chilla i en soffa och äta munkar. Dagen börjar lida mot sitt slut. Nu ger vi oss tillbaka till Jennifer, där en smaskig middag senare ska serveras. Men innan dess är det dags för mig att ta en uppfriskande joggingtur. Jag vet inte, måste jag dricka den här? Så vad ska jag göra nu? Jag ska chilla i soffan. Ja, du får inte lämna soffan. Får jag titta på TV då? Ja, det får du. Nej! Nej! Vad gör du? Jag har koll på min TV. Ni sa ju själva att jag skulle leva onyttigt. Men inte på min TV! Nu är det äntligen dags för det jag valt att kalla middag. Viktor får äta onyttig McDonalds och jag får en smarrig pokeball. Mums, filibabba. Det är dags för middag, Viktor. Ja! Jag är skittaggad på middag. Jag har tränat nu. Jag har duschat. Jag känner mig fräsch. Jag är hungrig. Jag är mycket mer sugen på det där än det här just nu. Viktor, det här skulle ju vara den bästa dagen i ditt liv. Du är astaggad på mig. Ja, det är det. Hur smakar din mat, Dennis? Gott. Jättegod. Du vill inte veta vad som hände på den där tvn. Den ser kanske oskyldig ut nu, men för någon timme sedan bara så var den allt annat än oskyldig. Hur kan en tv vara skyldig? Den har ju ansvar över vad som visas på den. Nej, det är den som håller kontrollen har ansvar. Nej, Viktor! Varför måste du göra allting så äckligt? Jag mår ju dåligt. Och då gör man så dumma saker. Man gör dumma beslut. Till exempel att göra en blandning av benesen. Nej! Då är det dags att skiljas åt och åka hem. Kvällen till ära har jag fått i uppdrag att läsa en spännande bok. Och Viktor ska plågas framför tvn med en påse chips. Till sent in på natten. Vanligtvis när jag kommer hem så här på kvällen så brukar jag ju sätta mig framför soffan och titta på tv. Men eftersom jag ska leva ett så nyttigt liv som möjligt nu så får jag inte göra det. Så det jag har fått i uppgift av Ara att göra är att sätta mig i min soffa och i tystnad läsa en bok. Thank you.
Klockan är nu 9 kanske. Och det är dags för min onyttighetsdag att ta slut. Jag är inte alls sugen på chips. Eller att se film. Jag vill typ bara gå och lägga mig. Ja, det är det jag ska göra nu i alla fall. Peace out. Nu verkar det faktiskt som min nyttiga dag börjar lida mot sitt slut. Det är dags för mig att gå och lägga sig. Jag vet inte om jag har några chips. Jag orkar inte köpa chips för jag är så trött. Jag kan inte bara Jag ska nu poppa popcorn. Jag är spänd över hur vi ska gå med hälsoexperten imorgon. Men nåväl, nu ska jag sova. God natt. En ny dag gryr och 24 timmar av undersökningen har nu gått. Det är hög tid för ett resultat. Och det är vad denna utbildade hälsoexpert är här för att ge oss. Så, hälsoexpert. Efter denna dag då jag levt nyttigt, men framförallt Viktor levt oerhört onyttigt, så undrar vi, har det påverkat våran livslängd? Nej. Så du menar att jag har inte tjänat någonting på att leva som jag gjorde igår? Nej. Men typ 2 dagar sådär, det, då är det liksom... Nej, alltså 2 dagar på ett helt liv, det gör ingen skillnad. Nej. Men typ 3 dagar. Alltså nej, faktiskt inte. 5 dagar. Nej. 10 år. Ja, 10 år, då kan vi börja prata om förändring. Okej. Så då var det ett lyckat test? Nej. Ja, men... Tack. Ja. Tack själva. Tack. Hej då. Hej då. Ha det så bra. Hej. Va? Det är skitdåligt. Jag vet. Det blir inget bra för videon. Kan du tänka dig att leva så där i 10 år? Nej. Nej. Den där hälsoexperten kan seriöst dra åt helvete. Ja, tack för att ni har kollat på det här klippet där jag och Viktor har gjort ett mycket vetenskapligt test. Och tills nästa gång så säger jag arrivederci. Hej då allesammans och glöm inte att gilla och prenumerera.